Ja, klockan är alltså nu 06.30. Det är tävlingsdag. Är det mycket kö nu? Ja, men nej, det är noll kö. Klockan är 7 på morgonen. Varenda jävla liftstol är tom. Ska de sitta här och trängas med mig? Jag redan är nervös och inte kan äta. Jag hatar mitt liv. Jag vill bara vara ensam och få det här gjort. Jag blir irriterad. Say hi to the camera. Otrevliga som as är de också uppe på magen. Ja, det är rätt trångt i de här liftarna idag. Alltså. Det är inget bra. Håller du på att spi? Mm. Nervös. Zero wind, skibble weather. It's a little bit chalky, but it's okay. Jag spydde. Se vad det blåser in fint här. Ja, det här är alltså 0 sekundmeter som blåser in genom dörren. Går lite ut där, den kan ju bli bra. Men och sen den där uppe här. Den nedre take-offen. Ja. Ner snett vänster liksom. Vad tycker du om starthuset då, Carl? Det är mycket bra alltså. Det här är klart den bästa tävlingen. Olle har ju redan spytt 2 gånger. Han spydde första gången klockan 6 i morse. Classic. Cody ska hitta på galenskaper på snowboard. Ja, alltså. Nervös. Så har han tur runt om. Nervös som ett djur. Så, och sen ska vi komma ner upp, så var det massa spetsfest på höger sidan. Ta lugnt nu. Kom igen Ola. Ja, han är där. Han är i farten, ner i farten. Bra. Bra, bra. Yes! Oj, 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 oj. Ja, fy fan vad snyggt. Det är lugnt ju. Bra! Bra! Vilken jävla kung! Det var hur långt som helst. Ja, vi har känner det. Lugnt. Bra. Lugnt. Jag har ingenting. Vad innehåller de här godisarna då? Jag vet inte, men det de gör är att få mina spagettiben tillbaka till normala ben. För nu börjar det bli spagetti här. Alltså. Däremot tycker inte min mage och nervositet om det här. Tvinga ner dem. Ja. Här har vi den. Kom igen Carl. Snyggt. Lugnt. Wow. Är det bra? Hitta granen. Hitta granen. In granen. Hitta tungan. Jag fick en liten grab då. Ja, ah, det är bra. Toucha skidan. Hoppa länge. Gjorde du en grab efter det? Ja. Jag syns här. Vi drar till Prag. Unnar oss en jävel. Och diskuterar varför inte min GoPro funkar när man åker ett sånt här åk. Att vi skulle åka. Men ni ska veta att det där var fan läskigt alltså. Det var ju helt, jag såg inte ett jota som jag säger. Visst var det läskigt? Börjar jag göra reklam eller? Core 117. God damn son. Nu har alltså både Cody och Lotten provkört pallen här. Du ska inte tro på något. Nej, man vet inte. Inga förväntningar överhuvudtaget. Nej. Man har varit med om det här förut. Ja, jag vet. Fan vad bra, yes! Det där förtjänar han. Nice bro! First place, key man! And the first place goes to his brother, Kyle! Vad säger du då?
grabbar. Oväntat. Nej, det var det ju inte. Jo. Nej. Fan, vad king. Jag drar till Prag på direkten. Fan, jag visste det. Varför vann inte jag då? Jag tror att Carl gjorde grab. Jag fick en liten grab då. Ja, det är bra. Toucha skidan. Hoppa längre. Fick inte jag vinna? Nej, det är fan tråkigt. Jag tyckte att jag åkte bättre. Ja, men fick du mer poäng för? Kanske grabben. Men han har ju sagt Oskar. Det är coach Oskar som gav mig första plats. Han skulle få mindre poäng om man åkte efter någon annan. Jo, men Oskar såg ju till att jag gjorde en grab. King. Ja, men shit, fan, folk åkte fan bra idag. Fan vad bra vi är idag. Det är fan bra på en kalagga alltså. Fan inte nykter någonstans det. Nej. Tur. Är väl det? Som en gammal momma. Var det det hon sa? Var det det hon sa? Ja. Nej. Jag har det inte. Nej. Du kan slänga dig väggen på det.